Vinter med snö och sol. En årstid då naturen visar upp en prakt som aldrig annars. Och skidentusiasterna får sitt lystmäte av fagra vyer och fartsensationer. Vintern och snön innebär också att bilar och andra fordon får det extra besvärligt. Hjulen får inte längre något säkert grepp och ofta kan det gå så här. Ett fordon som snabbt och lätt tar sig fram i djup snö har länge varit ett både militärt och civilt intresse. Munktells bandvagn bv202 är resultatet av ett omfattande förarbete som Kungliga armétygförvaltningen bedrivit sedan mitten av 50-talet och en vidareutveckling genom ett nära samarbete mellan Bolinder Munktell och Kungliga armétygförvaltningen. bv202 medger snabb förflyttning av till exempel soldater och förnödenheter genom snötäckt terräng där inga andra fordon kan ta sig fram. Serietillverkningen av BV-202 har föregåtts av flera vintrars många och hårda prov i samarbete med det svenska försvaret. BV-202 är ett banddrivet fordon som består av två vagndelar med drivning av båda vagndelarnas band, som denna principteckning visar. Drivenheterna, motorn och växellåda, sitter i den främre vagndelen som också innehåller förarplats med utrymme för två personer. Bakre vagndelen är lastutrymme med god plats för 8-10 personer. Lastförmågan är 1000 kg vid landsvägskörning och 800 kg i terräng. Men dragkraften är så stor att det går att koppla till ett släpfordon med ansenlig last. Antalet personer som transporteras kan lätt utökas genom tolkning på skidor efter bandvagnen. En grupp turister eller soldater klarar fort och lätt långa sträckor genom detta transportsätt. Skidåkares förmåga att ta sig fram i djup snö beror på att kroppstyngden fördelas över skidornas stora yta. Specifika marktrycket blir mycket lågt och därför sjunker inte skidorna ner nämnvärt i snön. Här är snödjupet nära 4 fot och genom den stora bandytan hos BV-202 har denna ett specifikt marktryck som är praktiskt taget lika lågt som skidåkarens, trots att bandvagnen fullt lastad väger 4 ton. I lös snö sjunker bandvagnen ner 1 fot. Men längre ner sjunker den inte, även om snödjupet är 4 eller 7 fot. Styrningen sker genom den led, styrdonet, som förbinder de båda vagndelarna. Genom hydraulisk servo påverkas styrdonet, som vinkelställer den bakre vagndelen i förhållande till den främre. Man kan säga att bakvagnen fungerar som ett roder. Principen för styrningen framgår klart här, där BV-202 gör ett maximalt styrutslag i högersväng. Vändradien är endast 7 meter och detta ger bandvagnen en sällsynt stor smidighet och därmed framkomlighet. Smidigheten kommer särskilt till sin rätt vid körning i skogsterräng.
Vagnen kan formligen åla sig fram mellan träden och styrningsprincipen ger här uppenbara fördelar. Det sker ingen uppbromsning av ena sidans band, vilket förekommer på andra typer av bandfordon, och därför har bv202 full och effektiv drivning på samtliga fyra band, även i snäva svängar. Med hjälp av den hydrauliska servostyrningen manövrerar föraren lekande lätt fordonet även under vanskliga förhållanden, och han tröttas inte av långa körningar. Slag och stötar från terrängens ojämnheter dämpas effektivt genom bandaggregatens boggisystem. Vardera vagndelen har fyra boggis som är avfjädrade med fyra tvärgående torsionsstavar. Framkomligheten hos BV202 är stor även i en situation som denna, där snösörja, smältvatten och lera utgör ett svårforcerat hinder. Styrdonet har också 35 graders ledbarhet i vertikalplanet, vilket framgår vid forceringen av denna upplogade snövall. Bandvagnen kan därigenom lätt ta sig över en väg och likaså snabbt ta sig från vägen in i skyddande terräng vid till exempel ett luftangrepp. Att drivningen sker på båda vagndelarnas band är en avsevärd fördel i situationer som denna. Styrdonet medger dessutom 35 graders krängning mellan fram- och bakvagnen, ett läge som uppstår då bandvagnen till exempel går snett över en snövall. Styrdonets universalfunktion gör att BV202 lekande lätt sväljer terrängens ojämnheter i alla tänkbara situationer. Backtagningsförmågan är avsevärd och bandens fina markgrepp framgår här, där vagnen stannar mitt i ett brant uppförslut och praktiskt taget utan slidning fortsätter uppåt igen. Den lågt placerade tyngdpunkten omöjliggör även skälpning i extremt branta stigningar och sidolutningar. Vardera vagndelen har ett par drivande hjul och fem par bärhjul. Banden som består av stålwirearmerade gummimattor är rikligt försedda med ledplåtar som håller banden i ett säkert läge utan att bärhjulens gummi slits onormalt. Bandens ledplåtar förhindrar att banden krängs av vid skråkörning, en vanligt förekommande olägenhet hos andra typer av bandfordon. Bandens grepp i sidled är som synes fullt betryggande. Växellådan ger 8 hastigheter framåt och 2 back. Det stora antalet växlar ger föraren goda möjligheter att utnyttja motorn effektivt i alla tänkbara situationer. Maximala hastigheten vid landsvägskörning är 40 km i timmen. Till sommarkörning
då bv202 snabbt tar sig fram på asfalterade vägar utan att vägmyndigheterna behöver ängslas. De gummiklädda banden är nämligen gjorda bland annat med hänsyn till landsvägskörning, och banden lämnar inga spår efter sig. Här bär det iväg ut på en sjö, men både föraren och passageraren sitter säkra. BV202 är visserligen inte ett amfibiefordon i ordets egentliga bemärkelse, men den lådformade och helt täta karossen gör att vagnen håller sig flytande hur länge som helst. I inte alltför oroligt eller strömt vatten tar den sig framåt med hygglig fart genom den framdrivningskraft som banden utvecklar. BV202 är efter flera års ingående prov införlivad i den svenska försvarsmakten. Den tillverkas av Bolinder Munktell, ett storföretag i Volvo-koncernen som har lång erfarenhet av tillverkning av militärfordon.